The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Zeptec. Oh yeah, kolla! Kolla vad jag burnar. Jag driftar som bara den. Kolla, på samma plats då jag. Jag har skaffat mig en liten sån här. Jag har faktiskt varit ute på ett litet äventyr. Precis hemkommen. Jag har min lilla häst där uppe som jag varit och hämtat. Och det, jag fick springa. Jag fick springa, hörni. Det var nog längst. Wow! Nej, försvinn! Kolla, Sony, vad gjorde du med flotten? Vänta. Smaka på min yxa. Så. De bet sönder yxan så den gick sönder. Så hade jag varit mitt ute på havet, så hade de Tommy Tusan bitit upp den och jag hade ramlat i vattnet. Och jäklar vilken panik det hade blivit. Hörrni, tjena. Jo. Min lilla häst, den här. Jag har inte döpt den. Men den har jag varit och hämtat. Och jag fick springa en jädrans bit. Här är villagen, här bor vi. Jag fick springa upp här. Wow! Vad tusan är det som är här? Ja, men snälla. Varför? Nej, men rakt igenom den med. Jag hatar de här. Så, stick. Retitrira, eller vad det heter. Så. Ge mig mer liv. Så ja. Få upp mitt liv. Nu jäkla. Han ska försvinna från denna yta på den här platsen. Så. Bam. Så ja. Gött. Let's begin. Jo, den där hästen var jag hämtade. Det var där vi pratade. Så jag fick gå här, åka över vatten. Åka ut vatten. Så här uppe. Ungefär där. Någonstans var vi hämtade. Sen hittade den här konstiga portalen här uppe. Det var ett par, tre, fyra stycken sådana här. Jättestora obsidianportaler. Ingen aning vad det är för något. Så jag red hem. Transporterade hästen över vatten. Red, transporterade och sen kom jag hem. Så den är fullt tämd. Men jag har inte den där i. Har jag den här då? Nej, jag har nog det här nere. Den ligger nog här nere. Men vi behöver inte ha den. Vänta lite. Kan man inte ta den? Koppla ihop den här vagnen och hästen. Så. Och sen är vi inkopplade där nu. Är den inkopplad? Nej. Men inte där heller. Hur fasen funkar det här? Kan vi... Wow, du det här vill inte du. Kan vi bara göra så här? Backar vi in. Vi går rakt igenom den. Haha. Ja, skitsamma. Och inte nej där. Vi ska ner här. Så. Så. Där. Vi tar bort den så länge. För jag tror inte hästapålen kan hoppa upp här ändå. Men då kan vi komma ner. Eller så gör vi så här. Vi tar den där. Och så springer vi bort här. Så tar vi grejerna. Och så klättrar vi upp. Och så kommer vi inte upp nu. Nej! Quit! Åh, gud! Vilket jäkla pack det är. Jag älskar det. Det är så jäkla bra. Idag, hörni, så ska vi fortsätta där vi slutade sist. Vi behöver göra klart de där. Jag tror att den här
för att göra den här totemceremonin så behöver vi ha vad heter det? Vi behöver ha en papegoja och då måste vi hitta en djungel. Och jag har inte hittat någon djungel. Men jag tror att när vi kommer till H1 så kan vi spåna fram en fågel och den kan vi använda sen för att göra till en papegoja. Så att vi kommer liksom komma tillbaka till den här i H1. Så är det. Så är det. Då ska vi se. Jag fixat den här så vi springer snabbare inne. Då ska vi se. Vi behöver ha... vad är det där för någonting? Kinis clay klump. Så. Då ska vi se. Vi ska göra en... vad var det? Sån. Grindstone. Och grindstone, den kan vi använda för att grindstone den. Och då kan vi göra den här för att använda hästen istället för att grinda istället för att vi ska stå och hålla på med den här till exempel. Vilket funkar helt okej ändå. Men vi ska ha två... Vi ska ha en sån och vi ska ha såna. Mm-hmm. Tror jag det var, va? Eller så där. Nej, där. Och den, där, där. Och så bankar vi skiten ur den. Där har vi den. Ha! Den är aldrig den ska vara. Då har vi den. Mm-hmm. Tackar. Sen ska vi gå ut och testa de här. Och då var det en sak... Nej, men titta, den bara byggs ju på här. Men den får ni lägga av här. En... vi behöver ha en horsepower shopper. En shopper. Shopper. Shopper, det är den. Oh, hello there. Där är det sticks, en flint och en sådan och en sådan. Hur sa vi nu att det var? Det var fem stycken sådana. Vi behöver ha mer trä. Mm. Och det har vi här uppe. Det skulle vi haft någonting som indikerar på att det är natt eller någonting. Så vi tar dem. Vi tar den. Där har vi trä. Har vi något mer här vi behöver ha? Jag vet inte du. Jag trodde att det var vanligt trä. Då gör vi så här då. Då går vi och hugger ner träd. Helt enkelt. Här har vi träd. Det. Mycket, mycket fint. Det där tar vi. Så, har vi något mer träd som vill choppas ner? Mm-hmm. Vi ska bygga en chopper. Då behöver vi ha nedchoppat träd. Så, där. Point. Det var en stenbumling. Det var en stenbumling som heter Jonathan. Han hade inga fingrar på... Nej, så. Där. Chopper. Mm, just det. Så den ska vara där. Och så ska vi ha sticks. Där. Och så. Och så ska vi ha en flint. Och så ska vi ha två sådana. Där. Boink, boink, där. Har vi någon flint förresten? Nej. Vi gör lite flint. Vi gör så. 32 flint. 32 flint. Det borde räcka. Så, och nu, jäklar hörni. Och så får vi en chopper. Tackar. Har vi något mer? Press charcoal into larger block using the horsepower press. Press. Där. Sten. Hur många sådana här? Vi har två sådana. Så, och sen var det en stick, va? Mm. Och sen var det tre. Och en halv slabb. Jag tror vi ska ha halv slabba. Vad har de tagit i vägen i så fall? Där har vi min flut. Meinen fluten. Men hörni, vad är min sån? Hade vi använt upp allting sånt, eller? Skitsamma, jag vill ha en crafting table, så är det bara. Så, och så tar vi den här, vi sätter dem där. Boink, boink, boink. Så!
Hörrni, som vanligt, jag älskar supporten från er. Och det här är ju inget undantag. Så glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att trycka en tumme upp. Det får oss att göra mer. Så är det faktiskt. Så då ska jag säga. Nu har jag sagt att det här fel. Det har jag. Vad är det där för någonting? Så. Vi har väl för fasiken ingen såg. Men. Vänta lite. Är det någonting vi måste göra i den här kanske? Och så börjar det bli. Not. Ni ser det blinka. Min night vision börjar ta slut. Perfekt. Så om vi sätter den här. Oh, vänta. Om vi sätter en sån där. Och sen hoppar vi upp här. Hopp, det är Daisy. Och sen hoppar vi av lite grann så där. Och sen gör vi så och boink och boink. Så bör du gå runt, va? Nej. Kolla. Han ska kliva den. Han kliver den. Nu kliver vi den. Och ett, två och klyv den då. Eller är det fel som vi ska klyva? Och vad fick vi där? Vi fick sticks. Klyv den då. Men där var det en slabb. Och här är det trä. Vi var rätt. Den här behöver inte göra, men du kan stå här och klyva ändå om du vill. Blir du vanliga block? Hur många fick vi? 4. Ja, står du där och gör någonting. då ska vi se. Hur hade vi satt det här då? Vi har satt det så. Det här är trä. Det är vanligt trä, va? Och sen så. Där. Horse press. Ja, det var ju så ju. Den var ju så ju. Press charcoal into larger block using the horsepower. Okej, ska vi pressa charcoal? Hur många då? Och hur får vi charcoal? Det måste vi få i en. Får vi det? Vi får nog det där uppe, va? I den här tror jag vi får charcoal. Så vi gör så. 3 stycken charcoal. Om det nu blir charcoal. Vi ska se. Hur gör vi charcoal? Millstone. Charcoal block. 9 charcoal till en sån. Och hur får vi. Där. Grindstone. Oh, hörni. Nej. Fasen. Mina träbitar. Träbitar. Då ska vi se. Vi har en sån här charcoal här, va? Eller vad är det? Low grade charcoal. Den får vi 9 stycken i. Och sen så ska vi. Har jag den på mig? Horse press. Horse press. Charcoal. Press. Ska vi pressa. Vadå? Grindstone. Vi kan göra de här någonstans. I den här så kan vi. Vad är det? En sån. Och den ska vi ha någonstans. Där. Där har vi dig. Då får vi se om det här funkar då. Så då tar vi den här hästen. Flyttar på den och sätter den. Där istället. Invalid. 7 hold. Sju gånger sju. Behöver du 7 gånger 7? Ah, ja. Vi tar bort den. Där. Där. Och sen sätter vi dig där. Och sen så sätter vi.
Kan du ta trädet här? Så då. Nu då. 7 gånger 7. Vad står det? Hold a lead to reveal area needed. Och vi har ju... Allting här är ju... Ser rätt ut. Varför kan vi inte stå här då? Tack. Men den är ju helt rätt här ju. Nu då. Vad hör invalid 7 gånger 2 area. Vad är det den ska stå på då? Det är den här. Craft a horsepower, grindstone and attach a horse using a lead. Och among horses you can use parrots, buffaloes, pigs, cows. Oh, vi kan använda fler djur. Nice. Nice, nice, nice. Då är frågan, om vi gör så här då. Nej, hopp av. Spaden. Och sen gör vi så här att han får gå på den här. Och sen är det så här istället då. Oopsie daisy. Där. Varför är den inte rätt? Åh, oh, gud. Hästen är ju här ju. Men, hold a little review. Och det är, den här arien har vi ju. Vet ni vad? Vi fixar sånt på ett annat sätt då. Frågan är då. Vi behöver ha... Vad är den? Press charcoal into larger block using the horsepower press. Horsepower press. Horsepower press. Vi testar den. Den är ju väldigt röd i alla fall. Så vi tar bort den. Så. Horsepower press. Då har vi det. Tjock. Kan vi sätta i den där idag? Nej. Kan vi göra så här? Nej. Vi behöver göra en... innan hästen går iväg där. Innan hästen går iväg. Shup. Shup. Så. Då behöver vi ha... charcoal. Och då är frågan, hur får vi charcoal? Jo, vi grindar den. Och jag tror inte vi kan grinda den här i, va? Får vi sådana då? Och nu har vi ingen mat. Så den drar ju mat, den där jäklen. Så. En gång till. Menar du då? Sista? Eller är det en gång till? Det är nog en gång till. 4 stycken fick vi bra. Och då ska vi se. Då ska vi se. Vi har 2 där. Så om vi slänger in dem i dem så borde de bli charcoal. Och vi behöver ha 9 stycken. Så vi behöver göra allihopa. Den. Så. Tack. Boink. Tackar. Där ja. En gång till. 8 stycken. Nice. Vi behöver ha 1 till. En till. Tre. 4. Och en gång till. Tackar.
Då ska vi se. Då tar vi den här då och pressar ner. Pressar som en... Som en brevpress. Då ska vi se. Kan vi nu lägga ner de här i den här? Nej men du. Om inte så jag skulle... Så. Går det nu? Titta, den går ner. Vad häftigt. Kom igen då. Yes! Och den här, charcoal block. Då fick vi den. Nu ska vi ner här. Grill. Och du sitter fast där, hästbollen. Hästbollen. Da, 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 da. Så, då ska vi se. Fire, fire, den, boink. Då ska vi se, hur gör vi charcoal? Vi har charcoal, vi har det. Så vi gör en, två. Så, på dem. Så behöver vi ha en sån här. Vi behöver ha dem, där har vi har allting. Den här tror jag, måste äta. Jag tror att vi kan plocka bort en sån här värmegrej. Och kasta in saker i en... I will show you. I will show you. Då ska vi se. Vi behöver göra den. Vi har en shark tooth, tror jag. Så vi behöver ha en vanlig sån. Oh, jäkla, det här blir en hel del pluttan här nu. Men det ska gå. Det ska gå. Vi har dem. Behöver vi ha dem förresten? Det behöver vi ha. Vi behöver ha en sån. Så. Där. Och så. Vi behöver ha mer trä. We need more tree. Där. Dunk, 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 dunk. Dunk, dunk, dunk. Då får vi en klassisk liten sådan där. Och då, sen behöver vi ha... jag vill minnas att jag hade mer trä. Men nej. Det verkar inte som jag hade. Nej. För jag trodde jag hade det i den. Men det har jag inte. Vi går och hugger ner lite träd. Här borta står två fina vackra träd. Som... ska vara kvar. Det jag tänker mig, det är att vi ska ta ett sånt här träd. Det jag skulle egentligen behöva göra off-cam, det är att hugga ner ett par såna här. För då har vi ett träd. Oh, jag älskar det här målpacket. Det är så jäkla kul. Ursäkta. Sådär. Grotta kanske? Jag vet inte. Vi har en svamp här. Det har jag inte ens tänkt på. Ein große geschwampen. Så, då har vi den här. Hur är det vi ska behöva göra? Jag hängt den där. Så om vi tar dem där. Så. Tre. Hur många behöver vi ha? Fem, va? Så. Där. Så då gör vi en sådan, va? Eller är det van... Nej, men du, vänta lite nu. Nu hejar vi oss. Det är planker där ju. Har vi någon planker? Frågan om inte vi kan få planker från de här förresten. Visst, gick det ju jättebra ju. Det gick ju skitbra. Så vi gör en hopper där. Då har vi den. Och sen så ska ju den spindelnät sticks fyra stycken i hörnen. Så easy peasy. Mm-hmm.
Och sen lite string. Så där ja. Och jag vill ha ett crafting table nu. Så jättemycket. Där. Så ja. Och då är det den. Så. Den där. Den där. Och fem sådana här. Där. Boink, boink, boink. Där ja. Vi börjar närma oss hörni. Vi börjar närma oss nu. Så där har vi den. Då ska vi se. Hur är den här? Den, vi behöver ha den där nere. Vi behöver ha en tand. Det har vi där. Det fick vi i vår sån här fiskenät nere i byn. Kom igen. Där har vi en stycket. Den ska vara där. Och den ska vara där. Då ska jag se. Vad har vi med? Vi behöver ha dem där. Då har vi där, där. Och sen ska vi ha den där. Oh, vilken grej den är. Wow, gud, jäklar, jag blev rädd på riktigt där. Jag höll på att hela skrivbordet. Holy moly. Men jag är lite skrämd också. Så är det faktiskt. Där, då ska vi se. Då behöver vi göra en Ace of Melter Base. Ace Melter Base. Är det en sån? En av varje då? Ja, men det här borde ju faktiskt gå bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 stycken. Så vi behöver ha 12 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Där har vi dem. Och sen ska vi ha clay. Hur många clay har vi? Jag tror vi ska ha rätt mycket clay, va? Där har vi clay. Boink. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så där. Och sen har vi och jag tror att om vi tar benblock, då har vi där. Det här. Då ska vi se. Nej, men vänta, vi kan ju inte göra det i den, för den funkar ju inte. Om vi sätter den där då? Nej. Vad vill du ha den då? Här. Nej. 7x7 vill du ha den på. Och du kan få den på 7x7. Men du vill ju inte ta emot den där. Ju. Så. Nej. Men vet ni vad? Jag fixar upp allt det här som vi behöver ha, så vi kommer vidare. Så, då är något lite uppsmält här i alla fall. 8 stycken. Låt de andra smälta ner medan vi bygger den första. Då ska vi se. Vi har, jag tror den var så heva. Sen var det en sån där, och sen var det en sån där. Och sen var det någonting längst upp på den här. Det var någonting, den var ju där. Och sen den, kan det varit så? Ja. Det är så riktigt. Då har vi den. Tackar. Och sen så ska vi göra en sån här med, va? Eller? You don't have a liquid fuel, so try solid ones. Craft a heater to get started. Vilken. Vänta lite nu. Måste vi göra den en gång till? För det är ju den vi ska göra först ju. Oh. Hoppas den reggar bara två. Hoppas den reggar bara två. Annars vet i tusan alltså. Så vi behöver ha en sådan där. Och så har vi lite stenar där. Vi behöver ha en sten till. Då tar vi en liten cobblestone. Där, det blir alldeles utmärkt. 9 stycken nya, så. Där, boink. Och sen bankar vi på den. Den bankar vi. Där. Så, då ska vi se. Vi behöver ha en heater längst ner, var det va? Och sen har vi de här
skorstenarna. Och sen tar vi den och den. Oh, hoppas det blir rätt här nu. Hoppas det blir rätt här nu. Oh no. Men, ja, sånt som händer annars. Där. Så. Åh, det låste sig. Oh! Welcome to H1! Så hela den är ju klar. Hela den lilla questlinen är klar. Den är ju inte klar, men vi är inne i H1. Det här är stort. Det här är stort. Ni ser den där. Ni ser den där. Ni ser den där. Det ska vi ta i nästa avsnitt. Då drar vi igång. H1. Då är vi inne i... här var tutorialen. Här H1. Det är nu det börjar på riktigt, hörni. Hörni, gillar ni avsnittet idag så glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.